Det mest spännande med Teams är att det är en pågående resa. Microsoft kompletterar kontinuerligt Teams-miljön med nya möjligheter. Som en del av Microsofts TAP-program är Enshouse en del av den utvecklingen. Med Enshouse kontaktcenter Trio lätt tillgängligt inifrån Teams så hittar du enkelt personer med rätt kompetens eller på rätt avdelning för att sedan starta en chatt eller ett samtal inifrån Teams. Vi håller på att införa Teams just nu. Som det är nu så är det i en projektfas. Så att ganska begränsad form eller del av verksamheten som använder det. Men vi kommer att rulla ut det på bred front när vi väl har satt ramarna och riktlinjerna för hur vi ska jobba med det. Vi har inte börjat jobba med Teams i kontaktcenter än. Vi kanske behöver rulla ut det först så att folk lite grann får själva upptäcka vad man kan göra i det. Så jag tror inte att vi kommer på något vis pusha ut att nu ska vi göra så här istället, där vi står idag i alla fall. Ja, vi har precis nu börjat rulla ut Teams i vår organisation med 500 användare, men vi är ju 22 000 så vi har en bit kvar. Vi ser att det finns en stor möjlighet med att ha flera delar i Teams. Telefonin är en del, Contact Center är en annan del, för att få det samlat i ett fönster som blir en plats, en one-stop-shop för medarbetare. Jobbar du i en organisation som lägger stor vikt vid effektiv kundkommunikation och nära samarbete internt mellan avdelningar? Då är ett kontaktcenter inbäddat i Teams intressant för er.